Jag heter Tyra och jag är en träd. När det var krig i vår by togs jag som fånge och blev sålt som träd. Samma sak hände med de flesta andra här. En del av oss har blivit trälar som straff. Han som ligger och trängs med mig i trädkojan stal en yxa och som straff blev han träl. Vår husbonde behandlade oss väldigt dåligt. Vi får aldrig tvätta oss eller kamma håret. Till mat får vi vattningssoppa varje dag. När vi inte orkar jobba fiskar bonden oss. Och en fullvuxen träl kostar lika mycket som 6 kor. Det är bara de rika bönderna som har råd med det. Om man jobbar riktigt hårt kan man få bli chef över de andra trälarna. Jag kommer att försöka att orka jobba på allt jag kan.